39. Apostlagärningarna, kapitel 9. Kapitel 9 och vers 1. Det är 9. Och vers 1. Saulus var en mördare. Bibeln säger Saulus, som fortfarande andades hot och motlyst mot Herrens lejonar. Saulus andades motlyst mot Herrens lejonar. Om jag frågar, hade lejonar gjort något fel här på jorden? De gjorde något fel. Nej. Hon var bara Jesus följare. Och Bibeln säger, Paulus gick till översteprästen och bad att få medicin brev till synagogan i Damaskus. Om han kunde finna några som tillhörde vägen, tillhörde Jesus, tillhörde tro. Man eller kvinna skulle han få fängsla dem och föra dem till Jerusalem. Straffbar att du följer Jesus. Att du tillber Jesus. Att du tror på Jesus. Saulus kommer fånga dig och ta dig till Jerusalem. Och man blir straffad där. Bibeln säger, vers 3, men när han var på sin resa närmade sig Damaskus, strålade plötsligt ett ljus från himlen omkring honom. Han föll till marken och hörde en röst som sa till honom, Saul, Saul, varför förföljer du mig? Då frågade han, vem är du, Herre? Rösten svarade, jag är Jesus, den du förföljer. Men res dig och gå in till staden, så ska du få veta vad du måste göra. Männen som reste med honom stod där förstummade. De hörde ljudet, men såg ingenting. Saulus reste sig upp från marken. Och när han öppnade sina ögon kunde han inte se. Då tog de honom i handen och ledde honom i Damaskus. Under 3 dagar såg han ingenting och han varken åt eller drack. Halleluja, prisa Herren. Saulus var en mördare. Han skulle gå in i Damaskus för att fånga lejonar. Medan han var på vägen, Jesus såg att Saulus är nu på vägen till Damaskus för att fånga lejonar. Och då Jesus ingriper i situationen. Halleluja. Jesus ingriper i situationen. Paulus hade sin plan. Jesus också hade en plan. Saulus hade vänner eller kamrater med hästar och gick in, skulle gå in i Damaskus. Men Bibeln säger på vägen träffade han Jesus. Träffade han Jesus, vår Herre. På vägen träffade han Jesus. Han skulle gå in för att fånga, fängsla lejonar. Men på vägen träffade han mästare, Jesus. Vem var i Damaskus? Lejonar, kristna, Jesus följare. Och när på vägen
dansa, prisa Jesus, halleluja, vi älskar dig. Men Saulus var på vägen komma och fängsla dem. För att de trodde på Jesus. Må Gud hjälp oss. Så vad hände då? Han såg ett ljus. Och då ramlade Paulus från hästen. Han var på marken. Då hör han. Saulus, Saulus, Saul, Saul, varför förföljer du mig? Kära moder, när Bibeln säger att du är Guds barn, du är Guds barn. Saul höll det på att förfölja religionen. Men Jesus säger, varför förföljer du mig? Vem som helst som rör vid dig, du kommer röra vid Jesus. Då sa Saul, vem är du här? Rösten svarade, jag är Jesus. Jag är Jesus, den du förföljer. Halleluja. Men reste och gå in till staden. Han ska gå in till staden, det är min punkt. Resan till staden har inte upphört. Han ska gå in i staden nu. Han ska gå in i staden med ny mandat. Halleluja. Det jag vill att vi ser här. Han var på väg för att fängsla. Men när han träffade Jesus. Eller Jesus träffade honom. Saul mandat ändrades. Han ska in i samma stad. Han ska fortsätta in i samma stad, Damaskus. Han ska in där. Men nu, med ny mandat. Jesus kan ändra hjärta, kan omvändla. Omvändla, säger man. Förändra. Omvända, yes. Förändra. Halleluja. En mördare till en predikant. Ändra mandat. Att mörda ändrade till att frälsa. Samma dag, halleluja. Samma dag. Jesus säger, men res dig upp, gå in till staden, så ska du få veta vad du måste göra. När han var på vägen, han visste det han skulle göra. Vad var det? Att fängsla. När mandat ändrades, han skulle veta nu det han skulle göra. Jag fortsätter. Då tog Männen som reste med honom stod där förstummade. De hörde ljudet men såg ingenting. Saulus reste sig upp från marken och när han öppnade sina ögon kunde han inte se. Han kom seende, säger man, är det så? När han stod upp med ny mandat, han blev blind. Det var viktigt att Gud, Jesus, tar bort din tidigare gärningar. Det är ett tecken att jag gör slut på det du var förut. Jag kommer öppna dina ögon till nya saker. Och Bibeln säger, då tog
Då tog de honom i handen och ledde honom in i Damaskus. Han kom själv gående, men nu finns folk som leder honom. Gud säger till Saulus, det är slut nu. Nu blir du en lärjunge. Du kommer lära dig. Andra kommer lära dig om min väg. Och det säger Jesus också här. Bibeln säger, under 3 dagar såg han ingenting och han varken åt eller drack. Vers 10. I Damaskus fanns en lärjunge som hette Ananias. Jag frågar er. Vad skulle Saul göra om han skulle ha träffat Ananias? Ananias? Han skulle ha fängslat honom. Fängsla honom. Jag vill att ni ser det som Gud håller på att göra nu. Nu är Saul som är en fånge till Jesus. Halleluja. Ni ser det här. Saul var på väg att fängsla Ananias och lärjungar. Nu är Saul en fånge till Jesus. Den som skulle fängsla hade blivit en fånge. Och han kommer behandlas. Inte behandlas, eller kommer tas hand om, är det så? Av lärjungar, samma folk som han ville fängsla. Vad ska du göra om du träffar den person som ville döda dig? Som var på väg att döda dig. Vad ska du göra? Du träffar honom ansikte mot ansikte. Och då hör du, han var på väg att döda dig. Du var redan död. Det var Jesus som kom och ingrep i situationen. Ananias, en bra lärjunge. Kanske bara en ledare i församlingen. Eller i bönegruppen, man vet inte. Han var en bra människa. Men Saul skulle fängsla honom. Gå bort med honom till Jerusalem. Och då sa Jesus, nej, kan inte tillåta den här. Jag ber att Gud beskyddar er också. Jag ber det. Ibland Gud ingriper där du vet inte om ingenting om. Du vet inte det som skulle ha hänt till dig. Men han ingriper och säger ingenting. Du kommer att gå förbi utan att veta det som var det, som väntade på dig. Vet ingenting. Till honom, till Ananias, sa det Herren i en syn. Ananias, han svarade, här är jag, Herre. Då sa det Herren till honom, res dig och gå till Raka gatan. Och fråga i Judas hus efter en som heter Saulus från Tarsus. För han ber, halleluja, Saul, Paul, hade börjat be. En mördare, förföljare, från en som hade brev för att fängsla. Saulus hade börjat be. Och då sa Gud till Ananias, som var en förbedjare. Jag vill att ni hör det berättelsen. Ananias var en bönledare, en förbedjare. Då förtydligade Herren för honom att Saulus be. Alla visste Saulus var en mördare, en farlig man. För att lugna Ananias ner, Jesus ber jag berätta för honom att Saul ber. Vem?
till vem? Saul ber. Halleluja. Och då säger Jesus, i en syn har han sett hur en man som heter Ananias kommer in och lägger händerna på honom så att han kan se igen. Vad är det som hade hänt? När Saul blev blind, han blev chockad. Halleluja. Han fick höra att det var Jesus som han hörde på att förfölja. Då blev Saul liksom slut. Han var liksom be bara för förlåtelse hela dagen. Förlåt mig Gud. Jag har gjort fel. Jag visste inte det här jag hade att göra. Förlåt mig. Jag har gjort fel. Jag omvänder mig. Förbarma mig över mig. Han bad till Gud. Vad hände med Saul? Såg han en syn? I synen såg han en man som heter Ananias. Halleluja. Gud visar Saul, tidigare mötare, en syn om Ananias, en lärjunge som Saul var på väg att fängsla. Det är den som du vill fängsla som kommer hjälpa dig. Halleluja. Den som du vill döda som kommer hjälpa dig. Den som du hörde på förfölja som kommer hjälpa dig. De lärjungar som du har tagit, de kommer hjälpa dig. Men det skulle ha varit svårt för Ananias att gå dit. Då Jesus börjar berätta för honom att han har sett det i synen. Wow, sett mig. Att Saul ber och han har sett det i synen. En man som heter Ananias komma in och ber för honom. Halleluja. För att han ska se igen. Det är du Ananias som ska göra. Halleluja. Tack Jesus. Och det var så. Det hände som Gud, Jesus, ville. Det här är en anledning därför vi prisar Gud. Att vi då var vi dåliga människor. Och nu är vi frälsta. Då var vi döda i synder. Nu är vi helgat. Jesus har förlåtit oss. Halleluja. Då var vi i mörkret. Nu går vi i ljuset. Halleluja. Vi fick folk som bad för oss. När jag blev kristna, det fanns folk som Ananias som bad för mig. Jag var en bebis och de kom och de bad för mig. Jag gick på knä i sanden. De kom och bad för mig. Lägde deras händer på mig. Halleluja. Aldrig drömt att det kommer någon som kommer lägga sina händer på mig. Och de gjorde det. De var lärjungar som bad för oss. Jag prisar Herre. Jag var en syndare. Nu är jag Guds barn. Saulus var en mördare. Nu blev han en predikant. Halleluja. Han är predikant. Och Gud gjorde allt att Saulus träffa andra kristna. Som vi är här idag. Att vi skulle träffas som kristna. Halleluja. Jag lovar er, säger sanningen, om många skulle ändra deras hjärta, vi kommer ha det bra på jorden. Om alla skulle konvertera och bli frälsta, det skulle gå bra för alla. Varför har vi skjutning? Vi ber att de också
kommer träffa Jesus. Halleluja! Har du något att säga? Tack Jesus, har du något att säga? Och det här. Med Paulus. Har du något att säga? Det finns många idag som är som Saul. Det är många som är som Saul. Det är mycket kristna som blir förföljda. Halleluja. Vi är också många som är där ute. Ibland vi är arga på dem. Saul också visste inte vem Jesus var. Han tänkte Jesus var ingen betydelse. Rabin. En rabin. Ja, någon som är lärare. Men de förföljde Jesus. Vad kallade de för honom? De sa han var en vilolärare. Det tänkte fariséer och andra att Jesus var en vilolärare. Ja. Så alla som håller på att följa Jesus blev förföljd av. Det var ingen väg som man skulle inte gå på, tänkte de. Tänkte samma sak Saul också. Att nej, vi får förfölja dem. Ingen får följa Jesus. Han var en vilolärare. Och det är sant. Det finns många som är Saulus idag. Ibland vår attityd är så att vi är arga på dem. Men de vet inte det kunskap vi har. Saul tänkte det han gjorde var rätt. Han tänkte så. Att det var rätt det han gjorde. Fängsla kristna. Han tänkte det var rätt. Tills han träffade Jesus. Och då förstod han att han gjorde fel. Vad kan du säga? Säga på den här berättelsen. Yes. Jag känner dig och kommer dig. Kom. Ska jag gå? Ja, varsågod. Jag vet inte säga. Detta mikrofon. Vi vill höra. Hej. Halleluja. Ja, amen. Det är för att många blev. Du sa, Saul skulle avfängas många. På grund av nu, han blev troende, många blev också fria. På grund av att en person som Gud räddade, liksom, frälsade. Då blev många liksom, välsignade att inte hamna i fängelse. Varsågod. Jag har lyssnat och jag har uppmuntrat dig. Jag tänkte, jag känner att jag ska uppmuntra dig också. Jesus har makt och Jesus kan. Om han hade kunde omvända den mannen Saulus, om han hade har den makt att förändra den person, då Jesus har makt att komma in i den situation också som du har, den omständighet. Våra Gud har makt tillsammans med Jesus och Helgande att förändra den situation. Och på den andra sidan också, som du sa, våra Jesus och Gud, de har makt att förändra de personer som följer de andra, som hota de andra. Så någonting jag har lärt mig från den här berättelsen. Gud har makt. Var inte orolig på den situationen, den omständighet. Om han här kan förändra en sådan person, det är samma makt som kan förändra den situation du går igenom just nu. Gud välsigna er. Amen. Amen. Låt oss ge Gud en applåd för frälsningen.